Läkaren sa i samband med beskedet om operation att jag aldrig mer skulle lyfta tungt igen. Jag var beredd att acceptera det, men en del inom mig sa också så här, jag ska visa att det går. Jag heter Paula, jag är 34 år, bor i Älvsjö, kommer ursprungligen från Östersund. Jag är socionom på dagarna och håller på med tyngdlyftning på kvällarna. Jag började med tyngdlyftning när jag var 25 år. Det var en sport som jag genast kände att här kan jag utmana mig och jaga nya mål. Jag ville bli så bra som jag bara kunde bli och började träna stenhårt direkt. Och gjorde min första tävling våren 2013. Jag var jättenervös, men jag gav allt jag hade och satte nya personliga rekord. Då gjorde jag 52 kilo i ryck och 72 kilo i stöt. Jag vann mitt första SM-guld 2015 i ryck. Därefter har jag vunnit SM i ryckstöt och totalen under alla år jag har ställt upp. Jag har också vunnit nordiska mästerskapen 2017 och 2019. 2018 tog jag silver och det är jag fortfarande lite sur över. Några balanssteg. Står på. Bra! Min idrottsbakgrund började med att jag som ung tränade allt möjligt. Det var friidrott, fotboll, simning och men framförallt hästhoppning. Hästhoppningen var det som jag valde att satsa på. Jag har alltid varit en person som ger allt eller inget i det jag gör. Pappa är ju en fruktansvärd tävlingsmänniska. När vi var iväg på hopptävlingar så filmade han när jag red banan. Och då hör man så här. Och så säger ja, kom igen, sista hindret så här. Så det gick ju typ inte att se när jag tävlade, för han var bara skakade i kameran och smackade och hejade på. Så att absolut, det kan jag verkligen ha ärvt från pappa. Jag började som ung att testa olika droger och när jag testade amfetamin så kände jag att det här är min drog. Och det pågick i några år att jag ändå kunde sköta livet i övrigt ganska bra. Jag fortsatte att tävla hästhoppning ett tag till, men till slut så tog drogerna överallt och då använde jag amfetamin dagligen. Under 1,5 år. Amfetaminet var ju till en början det bästa jag visste. Men det slutade med att det var det värsta jag visste. Jag kommer ihåg att jag stod i spegeln och kollade på mig själv. Och tänkte så här, hur kunde det bli så här? Jag kände mig som 80 år gammal. Jag hade ont i varenda led i kroppen. Jag var paranoid. Jag hörde röster. Jag kände mig förföljd. Jag litade inte på någon. Och jag kunde inte sköta någonting. Min pappa kom hem efter att ha bott utomlands och märkte ju att allting var kaos. Jag var ett ras på, ja, som minst så vägde jag liksom 60 kilo när jag var som värst i skick. Jag sov inte, jag åt inte och jag kunde liksom inte sköta någonting i livet. Jag hade fått stora skulder och det var... Allting var kaos. Min pappa förstod ju att det var något som var fel och jag bara förnekade allt. Det är ju så klassiskt när man är aktiv i ett drogmissbruk att förneka allt. Och det är som att man behöver göra det för att överleva i det livet man lever. En viktig händelse för mig, det var när polisen frågade mig, ser du dig själv som en knarkare? Och jag bara, nej, varför skulle jag göra det? Ja, men vad är man då om man tar droger varje dag? Och då var det så här, det var som ett aha. Är det jag? Är det den som jag har blivit nu? Min pappa var ju anledningen till att jag blev drogfri. Utan han så hade jag aldrig haft någon anledning. Så vi knöt ett band när jag var 21. Som jag är otroligt tacksam över. Och vi har fortfarande ett väldigt starkt band. När jag fick reda på att mitt barn använde droger var jag både rädd, arg, förtvivlad.
Vad kommer att hända? Ringer sjukhuset? Ringer polisen? Lever hon? Man går som i en bubbla. Och sen, när hon har blivit drogfri, lever man i ett vakuum när man går och tänker på när kommer återfallet? Först efter 4-5 år börjar oron att släppa. Då kanske man kan börja känna sig något så lugn och säker och trygg. Det är ingenting som man önskar sin värsta ovän. Jag är en allt eller inget person. 2014 så fick jag ont i ryggen för första gången. Det var någonting som jag totalt ignorerade och har kört på sedan dess. 2018 så gjorde jag en MR och då visade det på fraktur på en kotbåge och 3 diskbrock. Jag tänkte att det är redan trasigt så det kan inte bli mer trasigt. Fel hade jag, för i fjol gjorde jag en ny MR och då var det ännu mer trasigt. Så jag har en kota som har flyttat sig några millimeter under de här åren. Det hindrade mig från att ta i. Det hindrade aldrig mig från att träna. Efter jag hade gjort en MR så gjorde läkaren bedömningen att det inte skulle läka av sig själv. Och då erbjöds jag en steloperation. Läkaren sa i samband med beskedet om operation att jag aldrig mer skulle lyfta tungt igen. Jag var beredd att acceptera det, men en del inom mig sa också så här, jag ska visa att det går. Efter operationen så var jag sjukskriven i 2 månader och jag vet att jag testade hela tiden nya saker. Jag testade lite bicepscurl några dagar efter, men det gick inte för det spände så mycket i ryggen. Däremot kunde jag göra utfallssteg redan första dagen, så det var ju bra. Det körde jag på med. Efter 3 månader så kunde jag börja köra lite ryck och stöt igen med skivstången. Och sen efter 5 månader så kände jag att jag kunde börja ta i igen. Så nu på SM, det var ju ett år efter operationen, då gjorde jag 94 i ryck och 110 i stöt. Och det är ju ganska nära det jag har gjort som bäst tidigare, så det känns ju otroligt häftigt. Jag vann guld. Det är ju också viktigt. När jag valde att bli drogfri så valde jag också att bryta med alla som jag umgicks med tidigare. Jag tror inte att jag kan umgås med någon som använder droger och att jag ska kunna liksom avstå då. Så jag är väldigt tacksam att jag gjorde det valet. Det gjorde också att jag blev väldigt ensam i början. Men det har också öppnat nya dörrar för nya relationer. Där har ju träningen varit en del i att lära känna nya människor, känna en samhörighet, en gemenskap. På en atletklubb så det blir som man tränar ihop och vi har våran tränare på Stockholms atletklubb som är jätteengagerad. Så det har varit en viktig del i att få återuppbygga känslan av gemenskap och tillhörighet. Jag skulle säga att vill man ta sig igenom och göra en stor förändring i sitt liv så behöver man be om hjälp. Man behöver be om hjälp från människor som kan stötta en i det. Och man behöver också vara beredd på att göra jobbet. Oavsett hur jobbigt det är så ska man bara fortsätta. Fortsätta göra det som man vet är bra för en. Sen så har jag alltid fortsatt att påminna mig själv om vart jag kommer ifrån. Jag har fortsatt att gå på 12-stegsmöten. Det gör jag än idag. Jag jobbar i stegen och ser till att liksom underhålla mitt tillfrisknande. Jag har sett alldeles för många som efter lång drogfri tid går ut och börjar använda droger igen. Och det brukar inte sluta bra. Och där vill inte jag hamna. Jag vill inte riskera allt som jag har byggt upp. Det har varit tufft. Men det har varit värt allt jobb. Nu sitter jag här 12,5 år senare och är otroligt tacksam för livet. Jag mår, som alla så har man ju upp och ner. Men alltså jag mår så jäkla bra i grunden. Och det känns ju helt otroligt att få uppleva det. Efter all smärta som jag har genomgått.